Jag är fan beredd på att säga upp vänskapen alltså. Om man vill det. De är alla här. Fuck off Simon. De är alla där. Men fuck off. Kan de bara dö? Det funkar. Jävla match. Vi fortsätter bara gå med. Vi rullar nog hit igen. Vi har låg. Nice. Sista var mid, alltså uppe. Där uppe, där. Så låt han inte klart. Tack för det. Jag är så sur. Nej, Simon! Man kan inte bara köpa ett vanligt vapen så känns inte lika dumt! Nice, gå upp. Simon har antingen autoshot eller P1. Den bakom! Fan, vart det flashade? Men han är fucking... Hur är han så snabb? Vad gör han där? Vad är det? Då tänker jag lämna, jag vill inte vara med då. Inget kul längre. Men nu bara bullet. Jag pensade att du skulle spela någonting annat när man inte behöver spela komp mot varandra, för det blir inget kul. Jag trodde du skulle ha kul, jag håller fan på att brista ett blodkärl på pannan. Nu jävlar. Man kan lämna om ni vill. Nej. Minus två. Simon är så fucking bullshit alltså. Simon ska få annat nackskott efter det här alltså. Ah shit. Det funkar. Chandler har varit ilska mot honom. Nu är vi så arga så är vi ilska. De är bakom. Eller? Vänta just det, Gabby kör bara med dun. En nära till höger, han var nära. Fuck off, det är riktigt. Asså, de pushar av. Lycka till. De har fucking knivar. Nice. Jag är här. Sist var på A, på A. Men dör då! Jag var inte all på A! Men gubbe, det var inte dubbelflash. Alltså va? Vart är de? Men fan jävla fitta Erik. Nej. Är det någon bakom smoken där eller? Nej, jag tror inte det. Jag tror det. Va? Är det? Jag tyckte jag hörde ett steg, men jag kan ha hört... Det kan det vara. Jo, det är någon där! Jag tyckte jag hörde ett steg. Nu, alltså han är nu. Bakom, han är bakom, han är nära bakom, Oh my god! Kan han... Han såg dig, 100%. Jag vill grina. Inte. Kan han sluta? Jag lämnar. Ja, jag kommer lämna. Alltså, jag kommer fan lämna. Inget kul! Och Gabby kör bara med Dooley så ändå vi tog krossat. Jag är så jävla arg just nu. Man farmar clips på en dag. Jag har minus två kills. Det gör ju inte saken bättre. Han hoppar och packar. Fuck off Patrik! Jag flashar akta, förlåt. Två dinks. Nej. Fuck off. En utav dem är toklo. Det här var ju måttligt roligt. Fuck off din jävla! Nice! Let's go! Let's fucking go! Jag hoppar man upp här då. Jag går mot B. Men, din jävla bög! Vänta, vad är H ens för knapp? What the fuck? Jag har aldrig tänkt på att H är en knapp för så här. What the fuck? Oh. Vad vill ni göra? Utom att strypa dem IRL. Men fuck off! Fuck off! Jaha, det kom fler. Jävla angle som man bara så huskallen på. Fucking döda båda två, jävla sopor.
Nej, du fick deras bra spelare. Han var inte på. Det är deras smoke. Nu kan vi vinna. Nu har vi tagit alla bra spelare. Du fick den bra spelaren, inte Patrik. Ja, inte Patrik då, men Simon. Fucking bullshit alltså. Bullshit.se, det är Simon. Måste ta Erik också, sen är det lugnt. Sen är det bara full gubb och... Det är också eller Erik har varit så jävla lackig. Jag tror han har tryg. Åh, men nu är det is, det är full gubb och... Fucking död, det är bara gubb. Han är bara gubb. Åh, han sitter där! Åh, så jävla ägd! Sitt nu. Ingen aning var han är. Där är han, han är död. Så jävla enkel. Fucking enkel. Kom då! Kom! Är allt ni har? Vinner vi det här, då kan jag retire. Du har. Håll det. Fuck off! Han har så tur. Vi får inte förlora den här matchen. Nej. Då kommer jag ta livet. Nej! Vi får inte. Vi får inte förlora. Det är det som står på spel. De är inte ens vid! De är B! Eller fickan. Bra. Lösning. Jag vet faktiskt inte om man såg det. Var det benen? What the hell? Men fuck off!